Bilens samtliga huvudkontroller sitter på multifunktionsratten. Till vänster hittar du alla körhjälpskontroller. Den här knappen aktiverar eller avaktiverar fartbegränsare, farthållare eller adaptiv farthållare med stop and go. Tryck på den här knappen för att ställa in ett avstånd till framförvarande fordon. Och den här knappen för att aktivera identifiering av trafikskyltar. Knapp markerad med O försätter fartbegränsaren eller farthållaren i viloläge. Denna knapp används för att återkalla en lagrad hastighet. Tryck till sist på den här knappen högst upp för att öka hastigheten eller inställd hastighet och tryck på knappen längst ner för att sänka den. Till höger om ratten kan du ändra instrumentpanelens display. Hantera telefonsamtal och växla till röststyrning. Med den här knappen kan du välja de olika visningslägen som är tillgängliga på OpenR-skärmen på instrumentpanelen. Tryck på knappen högst upp eller längst ned för att välja vilken information du vill visa. När din mobil är ansluten till bilen, tryck på den här knappen för att besvara eller avsluta ett samtal. Tryck på den här knappen för att aktivera röststyrningen till multisystemet OpenR-Link. Tryck och håll ned den för att stänga av röststyrningen på mobilen. Tryck på knappen med en stjärna om du vill aktivera din favoritfunktion. Tryck och håll ned knappen för att ställa in din favoritfunktion. Inställningsmenyn visas på den mittre displayen. Du kan nu välja mellan klimatfunktionen, luftreningscykeln, parkeringsassistansen eller massagefunktionen. När inställningen har sparats startas den valda funktionen varje gång du trycker på favoritknappen. Knappen används för att ändra multisensläget. Tryck och håll ned den för att gå till inställningen av det aktuella multisensläget på OpenR-Link-displayen. Ratten kompletteras med paddlar som du kan använda för att anpassa intensiteten hos den återvinnande bromsningen. Återvinnande bromsning återvinner kinetisk energi och omvandlar den till elektrisk energi som sedan lagras i batteriet. Rent praktiskt fungerar det så att när du släpper gaspedalen eller trycker på bromsen driver hjulen elmotorn och genererar elektricitet för att ladda drivbatteriet. Återvinnande bromsning ökar effektiviteten och räckvidden samtidigt som bromsarna slits mindre. Bilen är utrustad med 4 nivåer av återvinnande bromsning. Använd de 2 paddlarna som sitter bakom ratten för att välja nivå. På så sätt kan du anpassa körkomforten när du vill. Med växelspaken i läge D, tryck på den vänstra padden för att öka nivån för återvinnande bromsning, eller den högra padden för att minska den. Den här indikeringen på instrumentpanelen visar aktuell bromsnivå. På nivå 0 sker ingen motorbromsning. Körningen blir mjuk och bilen behåller farten när du släpper gaspedalen. Nivån ger en mjuk komfort vid körning på motorväg. På nivå 1 sker en lätt motorbromsning. Bilens hastighet minskar något när du släpper gaspedalen. Nivå 2 ger en medelkraftig motorbromsning. Bilens hastighet minskar när du släpper gaspedalen. På nivå 3 sker en märkbar motorbromsning. Du kan mer eller mindre köra bilen med en enda pedal. Du behöver inte längre trycka på bromsen utan för att stanna eller vid en panikbromsning.
Körläget är särskilt användbart inom tätort och stadsmiljö där du måste stanna och starta hela tiden. Slutligen sitter e-shifter-växelspaken bakom ratten. Den består av ett reglage med läget R för back, D för drive och N för neutral samt en sidoknapp för läget P för parkering. Flytta växelspaken två steg upp eller ned för att lägga i önskad växel och släpp sedan reglaget. Den återtar då sin position. Vald växel visas på instrumentpanelen. Du måste trycka ned bromsen för att byta växel eller skifta mellan de olika lägena. Om bromspedalen inte trycks ner hörs en ljudsignal och den nuvarande positionen blinkar på instrumentpanelen tillsammans med meddelandet tryck ned bromspedalen. Läget P aktiveras automatiskt när motorn stängs av. När föraren tar av sig säkerhetsbältet eller öppnar dörren medan bilen står stilla. För att aktivera P-läget manuellt när bilen står stilla och motorn är igång eller tändningen på, tryck på den här knappen. För att lämna P-läget, tryck på bromspedalen och dra växelspaken uppåt eller nedåt beroende på önskat val. Om du inte trycker ner bromspedalen visas meddelandet tryck ned bromspedalen på instrumentpanelen tillsammans med den här indikeringen. Till sist kan du även styra rattvärmen genom att trycka på den här rattknappen. Rattvärmen stängs av automatiskt efter ungefär 30 minuter. Tryck in knappen igen för att stänga av den manuellt.